zooma in den här. Det går inte att zooma in den här. Ja. Jag har ingen mekanik faktiskt. Ja. Väldigt ointuitivt gränssnitt snarare. Bra! Avslut med spark! Får jag låna din gommet sen? Jag ska ta några bokton på mittenmattan. Vilket du vann eller? Va? Kom du tvåa? Inte i sparring. Vad kom du på trea i sparring? Ingen aning, det gick inte bra där. Det gick inte? Det var bra, du gjorde i alla fall tekniken, det är bra. De andra gör ju bara såna enkla grejer. Man lär sig mest genom att snurra och sen sitta bort man är sen efter det. Nej, men jag tar inga poäng på det. Va? Jag tar inga poäng på det, så det är ju... Nästa procedur är att träna in på poäng med dem. Hur överraskade du när du sätter allting på slutmarken? Och jag också. Ja. Ja.